Zacharias Luhanko från Eskilstuna är för första gången i Karlstad och aktuell med utställning på Galleri Bergman i Herrhagen. De flesta av verken är från hans serie Naturstudie där han arbetar med träbets, akryl och olja. Han är född 1981 och de senaste 8 åren har han arbetat med konsten seriöst och ställt ut på gallerier och museum. Men när bestämde han sig för att konsten skulle bli hans väg i livet? Har väl aldrig egentligen slutat, utan ja, konsten har ju funnits med sedan man är barn och får sina första kritor. Men många slutar på vägen, jag slutade aldrig utan jag fortsatte. De senaste 8 åren har det varit seriöst, ute på gallerier och museer och sånt. Så ja, det blir kul att se Karlstad, det är första gången jag är här i stan. Men nu är det inte kritor längre, vad jobbar du med nu? Senaste 2 åren framförallt är det där jag visar, och det är ju mina naturstudier och väderstudier. Och det är oljor, träbets och akryl som ligger utomhus i regnet. Så man skulle kunna säga att det är lite som Pollock när han står och skvätter sina färger, men jag gör det utomhus och låter det regna på målningarna och styr den kaosprocessen. Så du tar hjälp av naturen då? Absolut. Och jag tror att det är det jag kommer hålla på med något år till nu här. Sen byter jag till något helt annat förmodligen om jag känner mig själv rätt. Bakom dig har du några tavlor som du ville berätta någonting om. Ja, det är mina ansiktsstudier. Det är kul för det är vänner och bekanta. Till exempel en ballerina som jag känner jätteväl, som har en intressant nacke som jag har jobbat med i hennes rörelse. Tjejen här i mitten till exempel, det är en kompis som heter Alicia Agnesson som har ställt upp och modellat lite på, det är mitt senaste blad. Det är lite extra kul för hon dyker upp i tv-serien Vikings här nästa säsong som svensk skådespelerska. Så det ser jag jättemycket fram emot att få se vad hon gör på tv-apparaterna och hur det går. Det ser ut som ett foto nästan. Ja, absolut. Det är ett foto i grunden. Jag hade min 1-åring sittande i bärsjal och stod och fotade med mobil här med hennes flickrum. Och var så här, kan du stå här Alicia? Vi måste dra för gardinen här. Och det funkar för jag har känt henne sedan hon var 12 och hon var på min första vernissage liksom, och utbildad av min fru i dans och sång. Så det var inte som om man stod med någon som skulle vara med i Vikings. Utan det var väldigt familjär fotning, plåtning. Och sen har jag utvecklat, ur bilderna så skär jag ut stenciler sen och jobbar vidare med ansiktena. Och på den vägen så har det skapats lite porträttkonst av henne då, bland annat. Första gången i Karlstad, vad tycker du? Jag har bara åkt bilen 3 gator, men imorgon åker jag hit igen och så tänkte jag faktiskt bo här, så då ska jag ta ett varv och så ska jag besöka Lerin-museet, kika runt på gallerier och kanske hitta en bra kaffe eller någon trevlig lunch. Ja, men det blir kul, och jag sa det, det är lite som att vara musiker nu, man får se städer och resa runt på ett helt annat sätt. Jag fick se Lund här i våras när jag gjorde utställning där, och det var första gången jag var i Lund. Så ja, men det får man tacka konsten för, att man får se nya platser. Jättekul. Lite grann som en musiker. Ja, exakt. Ute på små turéer, ett par spelningar om året. Med små barn hemma så är det rätt lagom med 2, för det kräver ju ändå rätt mycket jobb. Det var som jag sa, nu är de nog rätt trötta på mig. Det finns något som heter målarglädje, och det har inte jag haft det här halvåret, utan det har varit ett rent krig och en kamp att få till vissa målningar. Det har motiverat som jag har velat, och jag har spottat och svurit och sagt att nu det är sista målningen jag gör nu. Och fru säger liksom, ja, det vet du ju att det är inte det. Så går jag ut där och är glad med min tomma duk och mina färger och på bra humör, och så börjar jag skita sig och så blir jag förbannad igen liksom. Så att, nej, men det har varit ett tufft halvår. Men en del av de bästa grejerna enligt mig kanske då ändå har kommit av de här misstagen på misstagen på misstagen kanske. Hur fick du kontakt med Mats Bergman? Vi hittade varandra, ställde faktiskt ut ett par målningar på en möbelhandel på Östermalm, och det råkade vara Mats gamla galleri, så han hängde i den lokalen.
Och Mats har ju öga för vad som fungerar på hans galleri. Så den vägen så fick vi kontakt och så ställde jag ut hos honom i Stockholm förra året. Det var en jättebra utställning och fick skeppa iväg konst till Aten via telefon och sådär. Till en samlare där. Och jag är glad för att jobba med Mats. Riktigt vass gallerist. Duktig, trevlig och kan branschen. När du är ute på utställningar och ser vernissage och så, vad säger publiken när de ser dina tavlor? Det är svårt att säga. Alltså, jag får ju massa positiva kommentarer att folk tycker det är vackert eller intressant eller vad de ser. Och det är ju högst individuellt. Så det är svårt att säga en och samma sak. Mörker kanske återkommer, kan jag tycka. Inte för att jag känner mig särskilt mörk, men måleriet blir av någon anledning ganska mörkt. Så ja, nej, men mörker återkommer väl kanske. Ja. Men naturen är återkommande som inspirationskälla, eller? Ja, återigen, det är egentligen ett misstag. Jag glömde en målning ute när det började regna. För att jag hade ingen studio för tillfället, jag hade köpt hus. Och då glömde jag en utomhus, så det började regna och den blåste bort. Och då insåg jag att regnet skapade ett nytt uttryck. Och då plockade jag upp det misstaget och utvecklade det vidare. Lyckokast. Ja, exakt. Och nu väntar jag på nästa då. Det kommer väl om ett år, ett halvår, jag sa det. Jag har ingen aning. Just nu plockar jag svampar, sådana som växer på trän, tickor. Och har någon idé om någon skulptur eller någon fotokonst med de där svamparna där de växer på människokroppar. Så jag gör nog något annat nästa år kanske. Men det vet jag ju inte. Men förmodligen, vi får se.